mus. Alltså jag tror inte han vet att det är älg och inte ett jävla träd. Känns som Monster Terrors Extremis och Powergurken. Mm. Och vi kör Draw My Thing sist. För att är du så är sist. Du suger. Okej, okay, så nu ska vi rita här och ta det lugnt. Han går ju typ, han går typ i subscribe. Han kan mest sist till minst. Jag vet vad det är. Flappy Bird. Idiot. Flappy B. Vad är Flappy B? Jag kan inte stava. Fishing rod, okej, det var ganska uppenbarligt, men jag sög på det. Jag behövde inte titta på din målning för att förstå det. Snowman, girl. Sad push. Okay, the fuck. Salsa. Va? Va? Bara de allra bästa. De tre legenderna kan lista ut det här. Vad fan, ett öga egentligen? Nej, men han kände för det, okej? Fan då. Mm. Det är långt ord, jag kommer inte kunna få den här. Baby Jesus. Alltså det är alltid blått. Kanske för att sakerna jag måste måla är blåa. Nej. Dingo. Nej, extremis. Trilling. Vad kan man hitta i grottor? Dragonite. Jag spelar för mycket. Det är fucking retard. Dragon! Vad är den populäraste åren? Diamonds. Seriöst. Jag säger diamond! Alltså... Det hade kunnat vara Dragonite, det var exakt lika många bokstäver och såhär, ordtipset var... Ah, har du Pokémon? Ja. Och i Minecraft, om man har mods. Och man hittar den i en grotta, säger vi. Ja, det gör man ju. Okay, i Pokémon Black and White 2 så hittar man den, då, den i vatten. Fucking nerd! Okej, ta det lugnt. Okej. Mm, alkohol. Alkohol är censurerat på riktigt och de har det som ett ord. Mus. Alltså jag tror inte han vet att det är älg och inte ett jävla träd. What the fuck. Mega Alex, jag tror på dig, du är en fin ninja. Han är Mega Evolution! Jag är på första Snake. Plats, Noobs! Mega Evolution! Nej! Mega Evolution! Ja, men han skriver. Han vet inte hur... Vad fan är han skriver? Jag ser inte bokstäverna. James... James... Tack för att du sa James, Terios. Varsågod. Varsågod. James Bond. Jaha. Du skrev James Bold. Jag fick det Bold från den här hunden. Jag grät efter den filmen. Den var så söt. Jag vill ha en sån hund. Nej, så inte jag. Jobbig även. Jag vet vad det här är. Jogballs. Fan, jag måste se på den filmen sen. Dogballs. Jag har inte sett den på fett länge. Dogballs eller? Jag sa dogballs, jag bara jag måste kolla på den filmen. Jag bara what the fuck. What the fuck? Jag fick det, okej, jag gör upp på livet. Powergurken, vi fan pros. Alltså vi är de tre legenderna på Draw My Sock. Oh my god.
Stromens, vi tror på dig allihopa här. Vi står och hejar på din rumpa. Och din mamma är så stolt över dig, ska du veta. Seriöst, visst har Oliver en väldigt fin tröja. Det tycker jag också. Men han har samma varje dag, det är lite äckligt. Ja, det är lite, men det har jag också. Men sluta. Och det gör du också. Sluta! Falla vart salsa. Det här är fönster, okej? The fuck? Här är dörren. Här har vi en flagga. Jag är den enda som förstår hur du ritar. Jag är den enda som förstår hur du ritar. Extremis V bros. Nej, här är jag. Sluta, du slutar. Du får inte komma före mig. Ni inte har redan haft det. Alltså, det här är varför man ska ha typ ett namn som börjar på A. För då kommer man högre upp i en sån där lista. I believe att det är fotboll. The fuck? Va? Är det Pokémon ägget? Nej. Och av tre legenderna, alla i topp 3. Nej! Jag skulle precis skriva planet, men nej. Fan, vilken cool planet. Oj, hej. Vad fan, okej. Det gör vi så här. Den. Och här uppe står då en kille. Det är en kille. Som sen hoppar. En kille. Va? Som hoppar på en annan kille. Hoppar ner från tornet på en annan kille. Va? Va? Mm. Oh, what the fuck? Vad gör du? Ja, bullying. Nej, alltså ni för... Oj, fuck. Ni förstår inte min logik. What are... What the fuck? Stamp. Jaha, du var stomp! Du var stomp! Nej, vad betyder det här nu igen? Jag fick den här förut. Va, säg högt. Tobbel. Oh! Var är det, bitch? Towel. Handduk. Just det. En fin handduk. Jag försökte ju hjälpa dem, men de bara, nej. Nu är jag snälla mot, oh my god, det var vi tre och en till som har fått poäng. The fuck. Nej, men vi är de tre legenderna. Vänta, en, två, det är fem stycken här i gamet. Okej. Vi är tre legender! Nej. Han ritar men jävligt långsamt. Så där stavar man Snake. Alltså det stavas seriöst där som jag skrev Snake. Vad är det där? Kik. Kik. Han är kik. Kind. Ja. What the fuck? Retard, frågade jag igen. Alltså, de censurerar verkligen allt. Hamster. Get wrecked. Va? Darius! Vad är det? Vad är det? That laugh, though. Vad är det för någonting? Håll käften, håll käften. Snälla, vad är det? Jag säger sista sekunden. 3. 2. Extremis, jag skrev ju! Bread! Jag skrev ju bread för typ 10 sekunder sen. Du bara... Här är oss, det här är sista omgången. Det här är finalen mellan oss två. Jag bestämmer allt. Vi har 14-14. Nu jävlar. Okej, nu fan kör vi då.
Jag är beredd, jag är beredd att skriva. Det här kommer inte ni få seriöst, det är svårt. Alltså på Power Gurken bara vildgissning. Nej, jag tror inte någon av er vet det här, för jag visste inte ens. Vad är det fan seriöst, inte jag vet. Tada! Nej, så låter det vinna, för jag skrev på Skype. Nej, fan vad taskig du är. Skriv! Okej! Okay. Yay! Så jävla taskigt! Så jävla taskigt! Det var fan enkelt, då kunde du inte gissa på det! Alltså tyvärr så... Men Terry, det är hans video, han måste vinna. Nej. Okej, okay, så... Nej, det där borde vara Skype! Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Jag hatar Oliver. Okej. Okay. Ifall ni gillar den så gillar den. Han är dum. Gillar den om ni gillar den. Okej, okay, hej då.